står att han har gjort någon grej med Volvo nu. Hur gammal är han? 30-årsåldern va? Ja, vänta. Jag har varit utomlands ett tag, så ska jag veta. Ja. Jo, den senaste tiden har ju varit en lärorik tid för mig. Jag skulle vilja ta det här tillfället i akt och berätta att jag vill be om ursäkt för mitt beteende. En chef ska ha full koll och coacha människor, inte diktera. Kan jag göra som helst? Jag skulle vilja utbringa en skål för Lukas, som nu tillsammans med Sean och en till partner är grundare till ett företag som bygger en betaversion av en tjänst som ska levereras till Rickard Ullman-gruppen. Wow! Stort, Lukas. Kul. Och vad är det för företag? Kan tyvärr inte besvara det då projektet är sekretessbelagt under Ullman Corporations AB. Och varför inte Sean här? Han är på ett möte med en mentor på projektet. Jag tänker att om vi ska få fram nästa Truecaller, eller nästa Exeter, eller nästa Storytel, så måste vi tänka mer som Sean. Mm. Prova nytt. Så jag vill att du hälsar alla att de skulle kunna lägga en eftermiddag på ett PR-trick för sin business. Kanske jobba hemifrån. En jobbfri helg. Finns säkert fördelar med det också. Och så har jag en rolig nyhet att berätta ifrån HR-teamet. Med tanke på allt som händer just nu i vår värld kommer vi också höja i våra insatser till just Rickard Ullman Giving Pledge. Och som ni säkert vet så de är en av de största svenska organisationer som jobbar med klimat och humanitär välgörenhet. Så det känns tryggt, det känns bra att vara med på det här. Ja, bra, snyggt. Ska Lukas ta min roll eller? Ja. Nej, jag hade jättegärna. Jag ska bara prova lite nytt. Ja, men jag också. Vi ska båda dela på rollen. Men alla exekutiva beslut går via mig. Nej, men ni har båda olika bra egenskaper. Du är väldigt logisk och bra på genomförande, medan Lukas kanske har lite bättre koll på vilka idéer som kommer att fungera, den här fingertoppskänslan. Är det möjligt, Lukas, att man kan ha några veckor att vi får hit några av deras gubbar och att vi kan vara hos ja, dem? Men ja, men det känns som att vi kan lära oss mycket av det och de kan säkert lära sig av oss också. Eller ja, vad men tror ni åt sen om de kommer hit? Nej, men det är nog inte omöjligt. Alltså vi får ju lämna in vårt projekt i en smidig deadline liksom, men efter det så är det nog säkert helt möjligt. Kan vi inte göra som en sån här workshop, som inspiration, utbyte och föreläsning kanske? Ja! Alltså, jag tror faktiskt att de skulle uppskatta det. Det här var kul att träffa honom. Alltså, Ullman, ja. Alltså tänk om det hade gått. Här har vi då en Datejust 41 mm med blå urtag. Och de här något använda modellerna, de får man ju tillgång till direkt i köp. Men om ni istället vill titta på en helt ny modell, då pratar vi om 2 år för en tid ungefär. Måste passa på. Vill du ta 3? Självklart. Men fast jag kan nog inte köpa en klocka riktigt just nu. Vet du vad, grabben? Då blir det lite där. Va? På en Rolex? Såklart. Jag har alltid velat ha en Rolex. Du hänger med toppris nu, Börsson. That's it, man. Tack! Tack verkligen, jag måste ringa en kompis. Nej. Lars, de bjuder på Rolex här. I'm in love with you. Ja. Hörru, hörru, visa klockan. Det här är mer än din månadslön, vet du. Hörru, jag vill ha, jag går och köper. Men gud, tänk en liten AV med Rickard Ullman. Jag börjar med en AV. Sen tänker jag alltså Gather Festival, kanske slå upp något hem där. Kanske kan byta miljö och åka iväg utomlands med deras team och vårt team. Och är det okej, Lukas, så vi kör en liten kick-off-grupp liksom? Ja, det här är vänner man jobbar med, det är inte arbetskollegor. Vad tror du? Någonting varmt?
båtar, många båtar. Alltså det kommer, men det kommer ju kosta en del liksom. Men, så. Vad tror du Lukas, är det här, är vi ute och cyklar eller är det möjligt? Sean! Är du okej? Okay? Lars. Hallå? Lars. Är du vaken? Är du Lars? Ja, det är jag. Eller vad menar du? Jag tappar mina linser. Ser ingenting. Är du okej? Okay? Mineralvatten. Jag kan fixa vanligt vatten. Funkar det? Nej. Jag tar hem mig bara. Ni måste jobba. Välkommen. Quisiera ser tu gran Okej, okay. Jag köper att ni tog bort Steve Positive och Popsticks AB, men ni måste ta tillbaka Sean. Du tror på riktigt att du ska komma undan med det här, va? Exakt, hur har du fejkat att du jobbar för Rickard Ullman? Har du förfalskat något dokument eller vad har du gjort? Hur fått Katja ens tro på det? Jag fattar inte. Jag fejkar inte. Du vet, bara för att man har lyckats så betyder det inte att man har fuskat. Vad är det för hippietänk? Det finns inte en chans att Ullman skulle få för sig att jobba med dig eller Sean eller... Lars. Okej, det är han som är någon sorts geni alltså. Både Lars och Sean är genier, det stämmer. Okej, så vad gör du på deras hemliga företag då? Kan inte tala om det tyvärr. För att du inte vet? För att det är hemligt. Och för att de har precis tagit in mig för att styra upp det, sälj och kontakter och... Katja sa att du var en av grundarna. Va? Ja, jag är ju en av grundare också i början, men nu är det ju dags för sälj, du vet. Klockan 1 så jag ska gå. Kolla om det är någon som kör pingis lunchen nu och det är bra att röra sig, du vet. Du Sean, inte för att situationen värre nu, men du vet om att vi ligger 2 dagar efter planeringen. Jag är hemskt ledsen, Lars. Det var inte meningen att det skulle bli så här. Vi kommer ju hinna, det blir lite stressigt bara. Men du, är du okej? Okay? Ska jag handla något? Grillchips. Hallonsoda. Tack. Jag fixar det. Tack, Lars. Thank you.
Vad är det som har hänt? Skulle aldrig tagit den där drinken. Sean, har du tagit pengar från investeringen? Jag har fått en kreditskuld här på 11 000. Har du bränt 11 000? Det är som minus 11 000 på kontot. Det var plus 300 000 i fredags. Nej, vänta. Det är ett kommanditbolag. Vi satte mig som komplementär. Du ska få tillbaka allting. Har du skuldsatt mig? Alla startups har ju lite motgångar i uppstartsfasen. Men lite motgångar, som att grundaren festar bort alla pengar. Jag blev ju lurad. Alltså jag vet inte hur de fick tag i företagsskulden. Jag har ju kvar det till och med. De tog det aldrig. Okej, men bra. Ta det till rätten då. Du blev lurad. Men dess process är flera månader. Och sen, ja, men du får lösa det här. Tre koder ska vi anställa. Du får ta ett lån. Men det blir bara nekat. Jag kan inte ta ett lån. Sen har jag också fått det här. Notisen om att de kommer att ta lägenheten för att jag inte har betalat hyran. Vi sitter i skiten, Lars. Vi? Du, Sean, du sitter i skiten. Vi löser det, det är inte så mycket pengar. Men skärp dig, vadå inte så mycket pengar? Det är hela vårt kapital. Det är inget. Zuckerberg kapital vi hade. Älskade son, vi är så otroligt stolta över dig och ditt projekt för Rickard Ullman och vill be om ursäkt för att vi försökte avråda dig från att gå den här vägen. Vi visste er klart för lite. Hoppas höra från dig snart, men såklart när du har tid. Kram, mamma och pappa. Vi måste lösa det. Ja. Ingen mer festande. Nej, nej, det är ju... Det finns... Inga drinkar, inga alkohol, ingen mer... Men jag lovar, jag ska gå på A-mötet så fort jag har tid. Okej, men kolla. Om du inte vet att pengarna är borta, då kanske vi kan lösa det. Men du får inte fråga mer tid. För då kanske de ställer frågor. Okej? Okay? Och sen är det bara det här... Tre koder. Vi måste få tre koder, men vi kommer aldrig få dem göra gratis. Rickards assistent igen har ringt och smsat flera gånger nu. Säg bara att du har... Säg att du har investerat pengarna i något. Lukas. Varför ringer vi inte bara honom? Hans mamma är väl hur rik som helst? Du har kommit till 0733. Yes. Fan, helvart. Är det? Snurra racket över. Jag tror att vi tog någon sista. Jag ska beställa fler. Du kan få mitt. Nej, sina. Det är bra. Jag... Benny! Det är precis så här grejer som är att vi älskar dig, Benny. Jag ska fixa samma. Vi får haka på då. Ja, vi åker på. I fair play som man säger. Skit i det. Google Image på, eller? Alla nya racketar. Det är demokratisk sport. Telefon. Jag kan börja. Chris. Jag kör den här. Down the Rage. Ja, men det är ju fusk. Ja, det kan ju... Okej, det är din. Ja. Du. Yes. Ja. Härligt. Ja, vi behöver ingen rack. Vi behöver inte köpa in en rack. Vi köper in en telefon istället. Eller hur? Hallå, vi spelar med telefonerna. Slut på rack. Alltså, visste ni att Lukas inte ens vet vilken roll han har på sitt nya coola stora företag? Vi köper pingis. Ah, ja, nu fattar jag. Nu när ni tror att han kan intressera er för Rickard Ullman och plötsligt älskar ni honom. Okay. Men varför måste det vara så negativ? Varför måste han ha en helt egen sida medan ni tror oss om att spela? Men vi kör ju kung och han ledar. Ja, ja. Vi får se hur länge du leder då. I'm in. Ja, yes. Jag har redan två prickar och Daniel... Ja, jag har också två prickar så du får hoppa in med två prickar då. Ja, okay. Mm, det är lugnt. Ja, och du får ställa efter Benny så att det blir rätt. Ja. Mm. Ställa bakom Benny då. Yes. Börja sist. Ställ dig där bak. Ja. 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 Right. Bra, Danny! Oh, nu går det fort. Oh, fan, den är svår. Vad gör du? Det är han själv. Du åkte ut. Du är ute? Men det var en kantboll. Ja, det var en kantboll och du åkte ut. Men kantbollen gills inte, den är helt omöjlig att ta. Ja, eller alltså en kantboll gills. Det är så mycket boll som vi har kört med det hela tiden. Jaha, men då kan ju en pingisspelare bara öva sig på att träffa kantbollar så kan den vinna varenda match som finns då, eller? Ja, men det är typ omöjligt bara att sluta om det. Alltså, om du inte visste om det så kan vi köra om bara. Du spelar fan inte good guy med mig.
Nu sluta bråka. Alltså vi hade det trevligt här så du kom och förstörde hela stämningen. Ja, jag förstör. Ja. Det är för fan ni som ger det där monstret ny luft och det är bara för att ni ska få snacka med Rickard Ullman. Men... Nu gråter Benny. Ja, jag ser och det är mitt fel eller? Ja men typ, eller han grät ju inte innan du kom. Han var ju rätt glad innan faktiskt. Hur kan det vara mitt fel? Han är fan en vuxen människa. Men han var ju superglad innan han kom hit och nu är han ledsen. Alltså gör matten själv. Men jag var också glad innan. Jag nej, fan var inte glad. Nej, du var sur. Jag var inte dålig. Sur. Jo, men du har en dålig energi. Fan, vi kan ju bara bli lite pingis. Var är det Lukas fel energi då? Bra energi. Han är ju fan på dåligt humör nu. Vi var ju jätteglad. Vad tror ni jag är då? Nej, men alltså antingen vad tror ni så jag är det fel på hela världen eller är det fel på dig? Ni alla borde tänka på det. Kör, nej, men jag är kung, jag är kung. Ja, då har jag någon ställt, vad tog Lukas? Någon prickar. Hallå, om jag ska vara säljare så måste jag ha min info så jag kan förklara saker. Men jag ska ju vara säljare. Jaha, vad är min roll då? Vi har inte ens diskuterat det. Ja, men jag vill vara vd i alla fall. Fast, jag är vd, du kan få vara vice vd. Taget. Nej, men vänta, vänta, vi ska inte dela ut roller här, vi har större än problemen så här. Vadå? Vi behöver låna 300 000. Vad fan har ni gjort? Nej, det är mitt fel. Alla investeringspengar är brända. Ni får absolut inte berätta det för någon, inte morsan, inte Therese, ingen. Nej, okej, men vi behöver pengarna just nu. Alltså, vi kommer aldrig ha råd att betala tre kodare. Jag kommer inte hinna med det där. Jag har inga pengar, jag får inte låna spänn av morsan. Eller, vänta, vänta. Det kan vara så att jag känner en snubbe. Som känner en snubbe. Som känner till snubbe. Ja, ja, vi fattar. Hallå. Hur som helst, han ska vara en riktigt, riktigt bra kodare. Han blev typ i nyår på Google när han var 17 eller något, men tackade nej. Men ryktena säger att han har hållit på med en hel del kriminell verksamhet. Okej, men vi kan ju inte jobba med en kriminell. Ja, jag ser inga andra alternativ här. Hela mitt rykte hänger på det här projektet. Ja, men... Jag vet bara inte... Ska vi... Käften, Lars. Möt min son om 2 timmar. Du, jag måste fälla på min reskassa. Ja, tanke bara. Men du vet att böten är på 1 500. Men det är en på miljon. Den kommer aldrig komma. Du betalar ju så. Ja, ja. Tja. Ja, ja. Hej, mitt namn är Kasper. Jag är hemlös och det är att man inte, ja, att man är, inte har ett hem då. Men det är ingen senare var det alls. Så nu är jag det. Och jag kommer inte lura någon med det. Eller lura, det är synd om man. Jag skulle jättegärna om ni. Man kommer inte komma långt om man bara liksom tolla ner i marken där. Hjälpa mig med vad det jag vill ha hjälp med, vad är det? Jag måste ha kontakt med publiken för att kunna engagera ett logos, patos, kanske etos. Kanske skänka en slant så att jag kan inte köpa ett hem, kanske det är lite dyrt, men kanske kan käka en korv. Eller nej. Jo, nej. Kanske en burgare. Om nu. Mm. Nej, jag är ledsen, jag har tyvärr. Jag har ingen heller, tyvärr. Nej. Spela död. Så om den här dagen kunde gå ännu värre. Ja, du betalar. Han sitter där inne i sin mammas källare och kodar hela dagarna. Min kontakt har sagt att han kommer lyssna på vårt erbjudande om vi ringer honom exakt 15:45. Men vadå? Han är inte kriminell. Kriminell? Alltså jag har hört ett rykte om att han sköter driften på en hemsida på Dark Web där man kan beställa hitman. Vad heter han? Erik. Hallå, vi kan inte jobba med den här killen. Nej, då kan ju du, Lars, hitta en person som kan koda för 4 personer och göra det på lika lång tid. Varför kommer han ut? Okej, min kontakt var noga med en sak. Ingen ögonkontakt när ni snackar med honom. Tjena, Erik. Ställ dig på vargen. Va? Ska jag... Vad vill du att jag... Kör framåt. Vadå? Ska jag bara... Kör framåt. Ja.
Den stannar. Vad är det för något? Jag hittade ett Zero Day Exploit autentiseringssystem som gör att jag kan SSO-a in med root access. Just nu provar jag att kommunicera med bromskommandot genom ett marshalling-protokoll. Varför gör du det här? Därför att det går. Ni har nu 30 sekunder på er att tala om varför ni vill ha min hjälp. Det vi gör är att vi bygger en tjänst där vi kopplar ihop välgörenhetsorganisationer tillsammans med e-handlare. Så att när de handlar så donerar de samtidigt. Vad är ni för konkurrenter? Först på marknaden. Betalt? Vi tänker 10% av företaget. Det är generöst. Det är sista dagen. Men vi säger 15. Men då börjar vi nu direkt. Annars blir det inget. Du är anställd. Skicka repo till mig och gör mig till admin. Sover han där eller? Jag vet inte. Vad fan ska jag göra? Okej. Vi...